Då ska vi se här vad vi har. Jag har påstående 3 som säger att x ligger från minus 1 till plus 1. Och påstående 5 att, säga att x i kvadrat ligger mellan 0 och 1 här. Och då ska vi se om x värdet är ett tal som är större än minus 1 så blir ju talet i kvadrat. Det blir ju ett positivt tal minus någonting gånger minus någonting är positivt. Men eftersom att det här då x värdet är större än minus 1 så kommer kvadraten att bli mindre än ett så det verkar ju okej okay. och så sen så när vi är här borta så kan x inte bli 1 men om vi tänker ett och så tar vi 1 i kvadrat så är ju det 1, men nu kunde det vara något tal som ligger väldigt nära så det är också okej. Okay. Så vi kan skriva en pil åt det hållet sådär. Att alla x-värden här de är också möjliga här. Och Om vi tittar här då om vi har ett tal x i kvadrat så om resultatet på det ligger mellan 0 och 1 då tillåter vi negativa tal här. Men de negativa talen måste vara större än minus 1 och det stämmer ju här. Och positiva tal måste vara mindre än 1 så det är okej. Okay. Så därför blir det en ekvivalenspil här då. Så om det här talet ligger mellan minus 1 och 1 och kvadraten här då är större än 0 men mindre än 1. Så då ska det här fungera som en ekvivalens. Bra!